Det är första dagen i ettan för sonen och han var jättenervös och tyckte det skulle bli jättekul att börja ettan. Men så kommer vi hit och går in i klassrummet och personerna som ska ha hand om klassrummet, pedagogerna, kan inte språket. De kan inte svenska, de har jättesvag svenska. Och vad tänker du kring det här? Jag tycker det är helt löjligt. Barnen måste ha pedagoger som kan språket. Och det spelar ingen roll om de har utbildning eller inte, men de ska kunna språket. Det är det viktigaste. Våra barn är här för att utvecklas, inte för att gå tillbaka. Tanken är att man vill flytta barnen så fort som möjligt. Men vart ska man gå? Men alltså, tänk så här också, det är inte vi ska börja flytta på våra barn. Precis. Det ska ju lösas istället. Vi kan inte tänka att vi ska liksom flytta på våra barn hela tiden och... För det ska fortsätta barn, så här. Det är inte bara våra barn som blir drabbade, det är hela skolan. Ja, det är många barn här på skolan. Alla barn är viktiga, inte bara våra. Och det känns viktigt för er att era barn får med er svenskan från skolan. Absolut. Ja, men det är klart. Vi bor i Sverige, de ska kunna. De ska ju växa här. De ska ju gå in i arbetslivet sen och de ska liksom kunna språket då. Det funkar ju inte om han ska prata kurdiska. Kurdiska lär han sig hemma, men han kan ju inte gå till skolan och prata kurdiska. Det hjälper inte. Så han måste ju ha språket.